Det går liksom inte att definiera när jag började springa. För jag växte in i detta med konditionsidrott eftersom min far var orienterare. Jag fick liksom det programmerat från barnsben att det där är roliga grejer och de som håller på med det är bra människor. Det fanns två dagar som var bästa på året. Det var första dagen på sommarlovet och den andra var första gången för året jag fick ta på mig gymnastikskorna. Så min mor brukar säga det att man såg bara två fotsulor som löpte iväg där och sprang så fort och lätt i dem. Första gången jag hörde talas om Spartathlon, som sen kom att bli det lopp som definierar mig, då, det var 1983 när det gick första gången. Och då liksom jag kände att wow, det verkar nästan övermänskligt. Och jag vet att när jag vaknade på en morgon och kände mig så här halvtrött. Om jag hade sprungit Spartathlon och startat klockan 7 igår morse, då hade jag fortfarande varit ute och sprungit. Hur är det möjligt? Men jag ville ändå göra det. Och det var första gången när man sprang så där långt på den tiden. Då man var i en miljö bland människor som inte halvt idiotförklarade en för att man sprang långt. Utan istället var det något bra och heroiskt det man gjorde. Jag har väldigt ofta fått frågan då, redan när jag började springa maraton. Varför? Men ingen kan förklara det med ord, tror jag. Jag vet att var jag än är så kan jag ta mig väldigt långt till fots. Bryter bilen ihop på något ställe så vet jag att jag kan ta mig flera mil fram. Och det är en underbar känsla att orka. Jag har en dröm som maratonlöpare. Och det är att på senhösten nästa år, 2022, springa ett maratonlopp och fullfölja det. För då är det 50 år sedan mitt första maratonlopp. Och hur många löpare har ett tidsspann av 50 år från första till sista, eller kan man kanske i bästa fall säga senaste maratonlopp? Det skulle jag vilja ha.